I den här uppgiften så ska man undersöka färgblindhet. Och det jag förberett mig att göra det är att summera hur många pojkar som har deltagit i undersökningen och hur många flickor som har deltagit i undersökningen. För antingen så har man en normal syn, annars är man färgblind. Och det gäller då både för pojkarna och flickorna. Och hur stor är sannolikheten för att en pojke är färgblind? Så sannolikhet för pojke färgblind. Så. Då tittar vi på antalet gynnsamma utfall. Och det är ju att han ska vara färgblind. Det är 720. Genast dividerat med det totala antalet utfall. Och det är ju på alla undersökta. Så det är 10 520. Och det här då, när jag beräknar det här, så blir det 0,068. Det vill säga 6,8%. Så sannolikheten för att en pojke är färgblind är alltså 6,8%. Så det var A. Sedan i B då så är frågan hur stor är sannolikheten för att en flicka är färgblind. Så P, flicka, färgblind. Så. Tittar vi på gynnsamma utfall som är 120. Och totala antalet utfall, det är alla undersökta, 9480. Och beräknar jag det här så får jag det till 1,265658. Som då är ungefär detsamma som 1,3%. Så 1,3% av flickorna är färgblinda. Peter ska beräkna sannolikheten för att en slumpvis vald elev är färgblind och addera det för svaren i A och B. Vad säger du om detta? Ja, vi talar och beräknar hur många som är färgblinda då. Av hela det här materialet som man har undersökt. Så gynnsamma utfall, det är då att vara färgblind, så det blir 720 plus 120. Dividerat med totala antalet och det är de totala som finns med i undersökningen. Så det är 10 520 plus 9480. Sådär. Och tar jag och beräknar det här så får jag det till 0,042. Det vill säga 4,2%. Så sannolikheten för en slumpvis vald person då i den här gruppen att vara färgblind, om jag väljer på måfå, den är 4,2%. Men om man skulle titta på Peters sätt så skulle han ju addera de här 6,8 plus 1,3. Och det blir ju då 6, 7, 8,1%. Och det stämmer ju inte med det sanna vädret. Så hans sätt att räkna är felaktigt. Så svar Peters sätt att beräkna sannolikheten är felaktigt.